kära sexdagbok. Vi var på kurs med jobb i helgen. Ja, det har varit lite struligt där då sen chefen sköt så. Ja, så hon Carita i växeln hade bokat in oss på ett sånt där överlevnadsläger hela helgen. Ja, och då skulle vi dela in oss där då två och två. Och jag råkade stå ganska nära hon, den nya tjejen i kafeterian, så ja, vi blev ett par då. Hon sa att hon hette Lisa, hon var 23 och tyckte att det här skulle bli roligt. Själv sa jag hej. Hon hade såna där löparbyxor, ungefär som Blackie Lawless i Wasp brukar ha. Tajta, svarta. Ja, hon var skitduktig på det där, så när vi kom fram där då till stugan när vi skulle bo, så var vi alldeles själv först på plats. Och så skulle vi bada badtunna då, och Lisa gick in och bytte om, och jag hade inga badbyxor så jag körde i kalsongerna. Ja. När hon kom ut var jag ganska glad att jag hade större delen av kroppen under ytan. Hon såg ut som hon drömhus på slits. Hon undrade om jag inte kunde hämta något att dricka, men jag gick ju inte, så jag sa att jag var nykterist. Och sen kom de andra och de började ju festa då. Till slut klev Lisa ur och ville gå in i stugan och grilla korv, men det gick ju inte heller då, så jag mumlade något om att det är synd om korna. Ja, till slut var det bara jag och tanterna på ekonomin kvar där i baljan. Och när jag vaknade så var vattnet iskallt och de andra hade gått och lagt sig. Ja, det var inte direkt så Lisa stötte på mig i måndags då. Nykterist, vegetarianen som föredrar äldre kvinnor. Ja, det är tydligen jag det. Och nu börjar snart livslust. Jag måste sluta.